är i New York. Det är vår andra dag i New York. Igår så var vi på Upper Manhattan. Och idag så Lower Manhattan. Och just nu så är vi på Grand Central Station och ska hitta någonstans och äta. Och ja, men jag tänkte att ni ska få följa med idag. Så häng på! Sitter vi här och väntar på våran mat. Vi har beställt Shake Shack. Yes! Mm. Här har vi då personen som har fått en dubbelmeny typ. Ja. Hon fick fel burgare, eller någon annans meny. Så hon fick en portobello-burgare typ. Portobello-svamp. Med massa ost typ. Ja. Och sen en vanlig käkburgare. Och sen de här lyxfriesen. Lyx. Hur känns det? Som har vunnit på lotten. Jättebra. Vad är det som händer här, Julia? Ja, men det är Photoshop på G. Det är Photoshop på G. Ja. Men vilken bakgrund vi har idag på. Wow. Förstår du? Wow. Now we're walking around in Chinatown. En little. Yes. Looking at the lobsters. Just nu på 9/11 Memorial. Ja. Och det är ju så sorgligt. Ja. Inte så god, inte som hemma. Tyvärr. Det var acai. Köp strawberry acai, den är så jävla god. Ja. Vi har hamnat på H&M. Wow, vilken amerikansk affär. Gud vad special. Har vi två stycken blusar? Likadana. Twinnies. Men fina, eller? Ja, tur att vi inte ska till samma stad. Nu är klockan 21:36 och vi ska snart sova. Imorgon så väntar stranden. Men, och shopping. Ja, och shopping. Men jag tror att jag avslutar vloggen här för att den inte ska bli för lång. Så vi hörs och syns i nästa video. Hejdå! Hejdå!